Om du som har en Mac vill spela in en presentation med berättarröst och spara som film, då ska du inte använda PowerPoint för Mac utan istället ska du använda Keynote som är Apples eget presentationsprogram. Och i Keynote så bygger du upp din presentation på ungefär samma sätt som i PowerPoint. Och när du sedan har byggt upp presentationen så går du tvärs över skärmen där det står Dokument. Och här väljer du fliken Ljud. Och här hittar du funktionen för att spela in röst till bildspelet. Så du trycker på Spela in. Och då får du upp din presentation i ett visningsläge på det här viset. Här visas den aktuella bilden och här visas nästa bild. Och när du är redo att börja med inspelningen så går du längst ner på skärmen och trycker på Spela in-knappen. Då kommer en kort nedräkning. Välkommen till djungeln! Här vet du aldrig vem du möter eller hur det ska gå. Och när du är nöjd med inspelningen så går du längst ner och stänger av inspelningen. Och sen går du högst upp här och stänger det här förhandsvisningsfönstret. Nu kan du gå tillbaka till din första bild och trycka på Spela om du vill se hela ditt bildspel och höra dina berättarröster. Och om du är nöjd, då går du högst upp på Arkiv och här väljer du Exportera till QuickTime. Och den ska stå på Uppspelning bildinspelning och den ska stå på format 720p. Det blir alldeles utmärkt för en film som du ska ladda upp till nätet. Och sen går du vidare och så får du skriva ett filnamn och välja var den ska sparas. Och sen trycker du på exportera. Och efter en stund så har Keynote skapat en film som innehåller både ditt bildspel och det du berättade till bilderna.